Kommer då hemma frisparken. Ja, den är lite lurig faktiskt. BK. Ja, Östinmål där förra säsongen. Här kommer skottet från Olofsson. Dennis Olofsson. Olofsson kanske kan få tillbaks den. Här fortsätter. Nwadike kommer långt och det är straff. Ja, här kommer Olsson. Oh, han tar den, Hildeman. Fram nu till Nilsen. Han skjuter från det avståndet. Bra slagen här nu fram. Ut kommer Hildeman och bollen tar i ribban. Så nära för Robin Hovsö. Ja, den går över mot andra sidan. Här är det Ekvall som skjuter. Färm. Färm kanske kan komma till skott. Ja, tar sikte mot det. Ja, slarvigt uppspel sen. Här kan det bli någonting. Mustafa skjuter precis utanför. Kommer en farlig boll in och det är mycket nära för Robin Hovsö.